Hur ser du på det här med att det kommer andra typer av media som public access? Jättebra. Det är de fyller helt olika behov. Public access, den här öppen kanal, är ofta väldigt lokal, väldigt nära. Man känner igen sig, man träffar på problem eller glädjeämnen som är i ens grannskap. Man kanske mer känner igen personerna som deltar. Det är en annan form av tv. Det är bara att säga yes. Ser du några möjligheter för framtiden att det uppstår nya konstellationer till exempel mellan public service och public access? Ja, alltså det uppstår nya konstellationer hela tiden i den här medievärlden som förändras dag för dag. Alltså vi vet ju inte hur det kommer se ut i övermorgon, eller att säga. Jag tror inte att public service, som är ju en icke-kommersiell verksamhet, ska vara lite aktsam att ge sig in i kommersiella samarbeten med helt andra. Men det hindrar inte att vi lånar material av varandra eller att vi på något annat sätt hjälper varandra när vi har ömsesidig glädje för det. Vilka trender ser du annars när det gäller det här med tv? Det tydligaste det är det man kallar on demand. Alltså du vill idag välja själv när du ska se ett program. Alltså det är skönt att sätta sig ner i soffan och någon annan har valt. Men så har du missat det där avsnitt 6 i en serie på 12. Och då vill du kunna leta upp den. Du missade Rapport som startade 1930 för det blev försenad hem och du kan inte sätta det för 1945. Och då vill du kunna se början av Rapport också. Den här typen av trend är väldigt stark och idag kan vi på SVT, vi kan dels förmedla programmen via nätet. Du kan gå in på play på svt.se och se nästan allt vi gör på datorn när helst du vill, mitt i natten om du roar dig. Och nu kommer samma sak också i tv. Telia IP kom hem, Viasat kommer snart kunna erbjuda den här tjänsten. Att du via fjärrkontrollen plockar upp de här programmen du missade. För att vi har precis blivit klara med avtal med dem. Nu är vi ju i Växjö här och just SVT här har ju blivit ganska nedskuret. Här produceras mycket ungdomsprogram tidigare och nu är det nästan bara nyheter kvar. Är det så det ser ut på många ställen och kommer det att fortsätta här också? Nu är det nyheter i Växjö och så är det någonting vi kallar för Grafiskt center som gör grafik för hela SVT över hela landet. Det senaste halvåret har vi skurit ner 400 tjänster på SVT och vi har försökt att samla ihop våra resurser så att när vi gör drama eller underhållning eller trädgårdsprogram eller så gör vi dem på 4 ställen så att vi inte ska ha halvtomma studios överallt. Det är lite som sjukhusens operationssalar, att det här är så mycket teknik och så mycket pengar bundna i så det gäller att fylla dem man har till 100%. Och det är orsaken till att Växjö, liksom Norrköping, liksom Sundsvall inte fick behålla sin allmän tv-produktion. För den lägger vi nu i Umeå, i Göteborg, i Malmö och i Stockholm. Men nyheter gör vi över hela landet och det är på 19 olika nyhetsstationer. Och i Småland har Jönköping fått sitt eget nyhetsprogram klockan 19.15. Vilket gör att Smålandsnytt har blivit lite mer Växjö och Jönköpingsnytt har blivit lite mer Jönköping. Det roligaste för mig när jag är ute så här, det är att få tillbaka från er. Det är ett sätt för mig att lyssna, ett sätt att få kontakt med publik. Den här publiken som jag har framför mig nu, ni är sannolikt väldigt väl bevandrade i mediefrågor, i nya medier. Och jag är inte säker på att det är jättestora tv-konsumenter, men det är stora datakonsumenter. Jag tror att jag börjar med att fråga hur många av er har använt SVT Play? Det är merparten, det ser nästan alla. Ni som är nästan lättare att säga, vilka inte använder SVT Play? Och SVT Play, för de som då kanske inte vet, det är att ni kan se nästan alla SVTs program på nätet. Och i väldigt bra kvalitet numera. Jag kommer tillbaka till det, för det här är kanske det tydligaste trenden jag ser av alla trender i tv-världen, nämligen on demand. Man vill se på tv när man vill själv, när man ser programmen när man vill själv. Jag kommer att börja och berätta en del om SVT. Som ni känner igen och som ni kanske är nytt. Och sen kommer jag helt obrygt hoppa över till lite mer privat hur det är att vara chef. Hur är att vara chef för en stor organisation. Det kan man ju beskriva på många sätt. Och där får ni gärna fråga hur mycket ni vill sen.
Public service är ju ett uttryck som är väldigt populärt. Alla slänger sig gärna med att de är public service. Det definieras av att man är ett gammalt brittiskt i BBC som ursprungligen är public service i allmänhetens tjänst. Man är finansierad via någon form av tv-licens. Tv-licensen är alltså ingenting svenskt, utan det är så som de nordiska public service-bolagen är finansierade, som BBC är finansierade, ARD, ZDF i Tyskland och så vidare. Jag kommer tillbaka, den här tv-licensen är ständigt diskuterad och omdebatterad. Det är en jättekonstig form av avgift egentligen. Vi kallar oss gärna fri television, och det retar allt det som har. Ni är ju sosse-tv, eller ni är höger-tv, eller ni är ju inte alls gratis. Men man kan hålla på och gå in. Vad vi menar med det är att det finns vi har liksom inga kommersiella intressen i de program vi väljer att göra. Är man en kommersiell kanal så är det yttersta syftet att tjäna pengar. Och därmed så riktar man in sig på det primära intresset är att få reklamköpare. Och därmed så gör man också programmen så att du får maximalt många reklamköpare. Och det innebär att när man räknar publik i de kommersiella kanalerna så räknar man ingen som är över 59 år gammal. Därför att den personen över 59 år ger inte reklamintäkter. Alltså reklamköparna betalar bara för gruppen mellan, om det är 15 till 59. Och 3 och 5 räknar framförallt gruppen 19 till 39. Det här betyder att vara till för alla som vi är. Det är inte helt enkelt. Vi är till för 33-åringen, 63-åringen, 17-åringen och 99-åringen. Det är klart att inte alla de här gillar samma program. Men vi är alltså fria från, det framhåller vi gärna, vi är fria från den här typen av kommersiella hänsynstaganden. Utan vi försöker göra program som av olika skäl vi tror att ni vill ha, behöver, roas av, informeras av. Vi är också fria från en politisk styrning. En väldigt komplicerad organisation, SVT och SR. Därför att egentligen är vi ju styrda av riksdagen. Och det är ju riksdagen vi ska granska. Jag återkommer till det, för där är en av förklaringarna till den här konstiga tv-licensen. Det här är ett sätt att säga samma sak. Vi ska vara hela Sveriges Television. Och det är inte en dalahäst utan en elefant. Det betyder att vi ska vara för de gamla, vi ska vara för de unga, vi ska vara för den som bor på landet och den som bor i stan, för den som är intresserad av vildmark och den som är intresserad av high-tech. Det här lyckas vi inte helt med. Speciellt tycker inte jag att vi är jättebra på att vara hela det etniskt nya Sveriges Television. Vi är fortfarande ganska vita, ganska svenska. Vad ni hör i allt högre grad, och framförallt hör ni i nyheterna, när ni börjar höra röster som ni hör har ett annat språkligt ursprung än svenska. Det här är spännande, för det är på gång. Och i början mötte vi väldigt mycket reaktioner på att ringa och förbannade. Det hör ju vad de säger. Det börjar bli en större tolerans för övrigt. Så första gången som radion används av en kvinnlig nyhetsuppläsare för ett himla hallå, det liksom bröt normen. En nyhetsuppläsare skulle på den tiden vara man. Så att vad det gäller mångfald har vi ett stort arbete att göra. Vad det gäller att beröra alla samhällsklasser så tror jag att vi klarar det uppdraget väl. Jag tror också att vi klarar uppdraget väl att beröra alla åldrar. Även om den ålder som ni befinner oss i sannolikt tittar väldigt mycket oftare på 6:an om ni är kille och 3:an eller 5:an om ni är tjej. Det där får ni gärna säga emot mig efteråt, men det är vad liksom, tittarsiffrorna tyder på. Så här kan man också uttrycka det. Vi ska vara i hela Sverige. Vi ska producera i hela Sverige. Och det gör vi också. De här stora lila ringarna, det är de områden, det är Stockholm, Malmö, Umeå och Stockholm, eller konstigt det är. Röda ringen är det naturligtvis. Stockholm, Göteborg, Malmö, Umeå. Där vi gör allmän-tv. Vi gör alltså allt från underhållning och drama och allt. Medan alla de här små gråa är nyheter. Vi finns tror jag på 28 ställen och producerar i Sverige. Och det är vi rätt stolta över, för det ska höras. Man ska tala dialekt i Sveriges Television. Man ska ha referensbilder som inte är storstad också. När jag säger att vi är 3000 anställda så är det också med visstidsanställda. Och alla ni som någon tänker så jobba hos oss vet jag har det är ett elände med mediebolagen idag. Det är inte bara SVT utan det är väldigt mycket vikariat, det är projektanställningar. Den där fasta anställningen är just nu någonting som vi alla säger, nej vi vågar inte, vi vill inte.
kan inte. Idag är det 2400 fast anställda och ungefär 500-600 på projektvikariat som är inne, som är liksom jätteduktiga på en viss grej som behövs i ett visst program. Vi har under det senaste halvåret dragit ner väldigt kraftigt. Så när vi går in i 2010 så kommer det vara 2100 anställda. Vi har alltså sagt upp var femte eller dragit in var femte tjänst. Det här är någonting som vi inte är ensamma om i dagens läge. Men som är en följd av att uppräkningarna av Sveriges Television och Sveriges Radio varje år är 2%. Som om vi vore ett statligt verk. Medan inflationen i vår bransch ligger runt 4%. Så att det finns en inbakad krav på besparing och rationalisering hela tiden som till slut kommer att få rätt besvärliga konsekvenser. Vi har just gått igenom ett rätt saftigt sånt här paket. Ni behöver bara gå över på den gatan och prata med Växjö SVT så vet ni om det. Vi har samtidigt satsat på flera regionala nyhetsprogram. Klockan 19.15 så sänder vi parallellt från 19 olika orter. Det är Jönköping har fått ett eget program och Västerås har fått ett eget program och Umeå har det och Uppsala har det och Göteborg har det och så här, Luleå har det. Allihopa sänder ju parallellt då från sina orter klockan 7:15. Den där tv-avgiften som är alltså 2035 kronor om året, eller det var 2008, skrivs ut 2% då 2009, är ju en anomali. Vad är det för konstig avgift som tas ut av en tv-apparat? Har du en tv-mottagare är du skyldig att betala tv-licens. Bor ni 18 personer i huset med en tv-mottagare eller gemensamt hushåll så betalar ni en tv-licens för de här 18. Men flyttar ni hemifrån och har eget hem och eget tv-mottagare och går ensamma hemma i det här huset, ja, då betalar ni fortfarande en tv-licens. Den är ju inte ens på individnivå. Den är på hushållsnivå och tv-mottagare är liksom kriteriet. Varför är det inte skatt, säger många till mig. Ja, för det första tror jag Anders Borg hade väldigt lycklig över att slippa belasta statsbudgeten med ytterligare 6 miljarder. För det var Sveriges Radio, Sveriges Television och UR-kostnader som läggs ovanpå all annan skatt. Alltså 6 miljarder, det är ju vad är det? Försvaret kostar 40, ni förstår liksom hur stort det ändå är. Men för oss... Ja. Hade det varit en skatt så hade inte Radiotjänst behövts. Då hade inte Radiotjänst behövts, Rika. Och de har 160 anställda. Det kostar 160 miljoner. Så att där har du en besparing på 160 miljoner. Men även Skatteverket skulle kosta en del för att anpassa den här typen av insamling. Men vad jag är angelägen om, det är det politiska oberoendet. Vi är inte en del av finansministerns budget. Han har inte i oktober att ta ställning till, ska jag ge pengarna till Saab, till motorvägar, till sjukvård eller till Sveriges Television? Ja, var Sveriges Television ganska taskiga mot mig här i taskiga reportaget i augusti. Ja, de är dålig kvalitet. Vi tar nog lite pengar för de behövs bättre på Saab. Det vill säga att ha sin finansiering i ett medieföretag som ska granska makten kopplad direkt till makten är väldigt problematiskt. Och det är det som är hela tanken bakom den här konstiga tv-licensen. Att det är en pengaström som går direkt från publiken helt vid sidan av Finansdepartementet och regeringen. Och då kan man fråga sig, är det någon som betalar den tv-licensen? Fuskar inte alla med den? I er ålder så är det ganska många som inte betalar och som kanske borde göra det. Men så småningom så flyttar ni in i radhus och ni kommer liksom köra hela det vanliga vuxenracet och samla vuxenpoäng, vill jag säga. För vad vi ser, det är att antalet tv-licensbetalare har ökat kraftigt de senaste åren. Kanske för att det är liksom en annan attityd, tack för att ni betalar tv-avgiften, snarare än vi kommer att kolla på er med liksom sändare i trappuppgången. Men jag tror kanske i en hög grad att rätt många är beredda att betala för att slippa reklam. Och man har förstått att tv kostar uppenbarligen pengar att göra, för antingen är det reklam eller ett abonnemang. Man köper ett kort och så betalar man för Canal Digital till exempel. Men vi ser också en opinionsundersökning som kommer om dem, vi gör den varje år. Där vi frågar då, vad tycker du om tv-licensen, skulle du hellre betala som skatt eller så? Och acceptansen av tv-licensen har intressant nog, jag förstår inte riktigt hur det har gått till, ökat väldigt tydligt under de senaste åren. Och nu den senaste undersökningen har varit en trend bekräftar den, nämligen att 75% säger av de här 1000 som är den minsta, den här, för att SIFO ska vara representativ så behövs det vara 1000 som har svarat. 75% säger sig antingen vara positiva eller okej. 25% är utpräglat negativa.
Det här tidigare förra året var det 69 tror jag, och dessförinnan var det lägre igen. Allt fler har också fattat tv-avgiften också används för att betala Sveriges Radios hela utbud. Det var ganska få som fattade för några år sedan. Det här är en trend som den förbryllar mig lite, för den går ju stick i stäv med vad egentligen jag skulle tro. För ni är vana att få gratis material, ni kan ladda ner egentligen var som helst. Varför ska ni betala denna konstiga tv-licens? Jag kan inte tolka det annat än som någon sorts stöd för public service. Man vill ha den här typen av utbud i Sverige och man fattar att någonstans kostar det. Och alternativet skatt. Det är nog praktiskt. Det skulle innebära att var och en av er, hur många som ni än bor i samma hushåll med samma tv-mottagare, skulle vara tvungna att betala på er skatt. Nu är det per hushåll och det finns något sorts fiffigt i det. Och jag kan se att de länder som har övergett tv-licensen och istället satsat på skatt, Holland gjorde det, Island gjorde det nu i år. Och ni vet ju alla som har någon koll på ekonomin, vad hände med Islands ekonomi i januari-februari? Den gick ju i konkurs, den störtdök ju. Det första som hände var att man hade inte mer än infört ett skattefinansierat public service för denna mycket lilla land. Och man tog ifrån public service 5% redan i mitten av februari. Så på tiden. I vårt fall så är vi något sån här skyddade tack vare att vi har den här egna pengaströmmen. Vi själva samlar in pengarna och går direkt. Sen kan riksdagen bestämma sig för att säga att ni får inte använda alla pengar ni har samlat in. Och så är det nu. Det samlas alltså in mera pengar vid tv-licensen än vad radion och tvn just nu får. Som läggs på ett speciellt konto för att kunna finansiera till exempel digitalisering av radios distribution. Vi sänder 22 000 timmar per år och det innebär ungefär 60 timmar per dygn i flera olika kanaler. Så här många kanaler finns i Sverige. Det finns 200 kanaler ungefär som sänder i Sverige. Och det är ju inte så himla många år sedan som det fanns 1, 2 och 4 och kanske 3. Idag har ett genomsnittligt hushåll 22 kanaler hemma. De som har satellit har ju hur många som helst. Och ni kan ju tänka er förändringen från monopolföretaget som var tv. Svensk tv, det var SVT. Teknik av svensk tv, det var teknikerna på SVT. Och så är det en sån här värld, och det är ju en fantastisk omställning som ett företag tvingas gå igenom. Allt ifrån de där självgoda medarbetarna, de säger att ja, men vi är de bäst och störst och häftigast i alla fall. Och plötsligt kommer de där pigga nya unga som är bara liksom attack. Till hur vi ska bli tydliga. Hur ska vi synas i det här? Hur ska ni veta att det här programmet kom från SVT? Och ännu svårare när programmen ligger ute som inbäddade i olika bloggar eller olika sajter. Eller de ligger som klipp eller de ligger på YouTube. Hur vet ni att det var SVT? Och hur vet ni att det var vi som var avsändaren? Och varför ska ni betala för någonting när ni inte ens fattar vem det var som var avsändaren? Utan det råkar vara en bra, kul programslinje liksom. Det här ställer väldigt stora krav på oss och är ganska spännande. De här kanalerna sänder vi. Det är 1 som är den största kanalen. Och just nu den största kanalen i Sverige. Det är 2, och det är den stora breda familjekanalen. Det är 2 som är för dig som söker kultur, samhälle eller har ett mer specifikt intresse. Det är en kanal för dig som vill vara smart, som vill vara allmänbildad, som är framförallt fokuserad på det bästa ur dokumentär, aktuellt och som är sportnytt klockan 22. Det är Barnkanalen som är Sveriges största barnkanal. Framförallt småbarn är liksom varannan och småunga inne och tittar på Barnkanalen varenda dag. Och sen har vi Kunskapskanalen som vi delar med UR där vi framförallt sänder ganska kvalificerade dokumentärer som köps av hela världen. Det var Indiens historia i liksom 12 episoder. Men vi måste fokusera våra pengar. Vi kan liksom inte vara bäst på allting. Det är bara väldigt tydligt. Så vi har sorterat upp de här kanalerna och sagt att vi satsar originalinvesteringarna 1, 2 och Barnkanalen. Sen paketerar vi till de här andra. Så att i Kunskapskanalen där använder vi till exempel det bästa av Tom Arlands dokumentärer ur arkivet. Och så gör man en ny ram där Tom Arland idag får berätta om hur det gick till att göra de här dokumentärerna. Och så samlar man ihop det och lägger i ett paket vi kanske motsvarande Tom Arland fast i England. Förstår ni? Den typen av tematiska paketeringar som man ska hitta rätt i vårt utbud. Sen är det ju det här breda. Att vi, när det händer saker i Sverige, då är det väldigt tydligt att strömma folk till SVT.
Våra nyhetsprogram är de största, känns kanske som de mest pålitliga. Men det handlar ju om att göra drama, det handlar om att göra sport, det handlar om att göra fritid och fakta och trädgård och laga mat och kultur och barnprogram och nöje och Melodifestivalen och alltihopa. Återigen, alltså de här grejerna, det här är häxans surtant, tror jag ni skiter i allihopa. Säkert någon kan man säga häxans surtant. Det är liksom, det var så, visst är det ganska härligt. Det här är en sån här otrolig favorit bland ungar som är 7-8 år. Hon är jättetaskig. Hon är inte ett dugg snäll tanten här. Hon är riktigt vidrig. Rea-barnen tror jag några av er känner igen. För det har serier hållit på ganska länge. Så nästan ni har hunnit med och växa upp med. Hur många har sett Rea? Ja, för det är en del av er barndom, eller hur? Babben är att vi var ganska länge lyckades vi dåligt med att förnya på nyhetssidan. Vi gjorde Riket som blev en flopp. Vi gjorde ett antal andra, 4 bara öste ut nya kul i underhållsprogram. Det första som vi under senare år som vi lyckades sätta, det var Babben för 2 år sedan. Babben och Company. Men sen efter det så var det som att rycka ut en propp. För sen har vi satt Mästarnas mästare och Skavlan nu och Dansbandskampen och sen så naturligtvis en Melodifestival som är ute, som var i Malmö i lördags och i Norrköping nu nästa lördag och som var final i Globen. Men det är ju väldigt, och de här är väldigt olika. Om vi tar Allsång på Skansen eller om vi tar Så ska det låta som hade säsongspremiär i fredags, så är det 1,9 miljoner som sätter och tittar på Så ska det låta. Och det ska det nog vara. Alltså ett stort nöjesprogram riktar sig mot alla, där räknar vi publik. Medan Babel, med Daniel Sjölin, eller Kobra, eller någon av våra fantastiska dansföreställningar sätter sig 250-300 000 och tittar, så det är jättebra. Alltså det är återigen skillnad med de kommersiella kanalerna. Vi kan liksom inte hålla på att räkna våra program med publik som enda kriterium. Då landar vi helt fel. Då landar vi allt som är stort och brett. Men vi ska ju tillhandahålla det absolut bästa inom modern film. Bästa inom modern musik. Eller gammal musik också för den delen. Så det kommer vi till det här hopplösa begreppet, vad är kvalitet? Är det kvalitet när 300 000 tittar på Daniel Sjölin som är ett litteraturprogram på Babel? Ja, om vi gör det bra. Om de som är intresserade av litteratur finner att de fick någonting nytt i Babel, då är det kvalitet. Men vi ska inte förvänta oss att 1,9 miljoner ska sätta oss och titta, då blir vi bara ledsna. Alltså det är helt olika kriterier som gäller för olika typer av häxans surtant. Var det bara du som hade sett? Därför att ni har inte så mycket barn i den här åldern, skulle jag tro. Den dagen ni hade det så skulle ni sagt att ja, det här är ett drama för barn på jättehög kvalitet, alltså på en fantastisk nivå. Det är långt från tecknade serier som är köpta från Japan i liksom stora paket. Men det har ni liksom ingen anledning att veta idag. Det här är, som jag var inne på inledningsvis med Play, den starkaste trenden av alla trender inom media. Alltså allt ifrån mobiler till chattar till interaktivitet och så vidare. Det finns hur mycket saker som helst som händer just nu och som man som tv-direktör måste förhålla sig till. Vad ska vi satsa på? Vad är det som kommer gälla och vad är bara en liksom ballong just nu? Att demand on demand är ett väldigt tydligt trend, det ser vi. Dels är det korta klipp. Och där är Aftonbladet ledande. Vi kommer 2. Alltså hela YouTube är ju för övrigt uppbyggd på nästan hela YouTube på korta klipp. Men sen är det också hela program. Och det där kanske vår styrka är. För vi har väldigt mycket av rättigheterna till hela program. Och vi har ett väldigt stort arkiv. Kan vi erbjuda er att titta på tv när ni vill? Ni missade den här sista episoden i en dramaserie. Men bara, okej, inga problem. Under en månad efteråt kan ni titta på den på webben istället. Och vi tror att det är, och vi ser också på användandet, att det är framförallt innan 2044 som den här tjänsten används. Många som vill, när vi lägger ut Wild Kids för framförallt 12-13-åringarna, så är en tredjedel av allt tittande sker inte på tv utan det sker på webben. Andra Avenyn, en dramaserie för, hur många har sett Andra Avenyn? Dramaserie för som framförallt 14-15-åringarna tittar på konsumeras till, ja men också ni, konsumeras till nästan 40% på webben. Så vi ser ju att den kurvan som är på SVT:s program som är liksom går upp, den ökar ju allt i högre ålder när man kommer. Den är helt spegelvänd på webben. Där ser vi att där används våra program
i den andra åldersgruppen. Vi ser att det är människor som tittar ganska lite på TV. De tittar mindre än 30 minuter per vecka via broadcast. Och så ser vi då de som är flitiga TV-tittare och som har missat ett program, ett älsklingsprogram i serie. De använder det här också. Det här är en TV-tablå på nätet. Och ni ser den här gröna pluppen där. Det är alla programmen kan man se på play på nätet när man vill. Och då ser ni att vi kan inte se till exempel, vad ska vi hitta på här? Matinén Stilla flört 14:35, ser ni den där? Den har vi inte rättigheterna till. Det är ett inköp, det är en film, en utländsk film vi har köpt någonstans ifrån. Och vi har inte rätt att lägga ut den på nätet. Och det här är någonting som nästan alla underskattar. Rättigheternas tyranni. Det vill säga, Disney är ju de som är värst i världen. De har liksom spioner ute överallt och skyhöga advokaträkningar om man så använder en Kalle Anka-figur på ett ställe där man inte har rätt att använda honom. Till sport som också är otroligt omgivet av rättigheter. Så att är det så att vi har en sportinslag från OS, eller vi har OS, och så plockar vi ut ett sportinslag som vi vill visa någonting som hände under OS 3 år senare, för Sanna Kallur ramlade. Ja, det är inte givet att vi får göra det, för det är... Så i värsta fall har vi inte rättigheterna till att plocka ut den här sportbilden utan får betala väldiga böter om vi gör det. Det här med rättigheter är en djungel som vi med Pirate Bay-rättegångar och andra inte blir lättare. Men det här är något vi ständigt har att förhålla oss till. Det är den enkla förklaringen till varför den här just den här matinéfilmen vi kan inte lägga ut den på webben, för vi har inte rättigheter till det. På samma sätt kan man titta på rätt mycket av det här i mobilen. Den gröna pluppen återigen i programmet man kan se mobilen. Här har vi ännu färre rättigheter än. Det här är nästa stora expansionsområde. Fortfarande är det så dyrt att se rörlig bild i mobilen att ganska få ser längre klipp. Men det här är någonting vi vet kommer. Om jag sa att on demand är den stora trenden idag, så inom 2-3 år kommer Nokia och andra, hela deras mobilsystem kommer helt klart ut på tv-mottagning. Korta klipp, små klipp, långa klipp, program. Alltså, vi får titta i Japan, Korea där folk som sitter och ser på tv i sina mobiler under hela dessa långa resor de har via tunnelbanan. Samma här, vi kan, den här är en vanlig tv-tablå, tv.nu, där de också lägger in nu precis vilka de har via tillgång till på nätet. Det nya, och det är bara en vecka gammalt, det är att en sak är on demand på nätet. Nu får ni också on demand på tv. Det vill säga Telia IP, vi slöt avtal med dem häromdagen. Vi kommer sluta avtal med Comhem som står för 50% av tv-distributionen i Sverige, och vi kommer också via SAT ganska snart att sluta avtal. Det är att ni kan titta på tv via fjärrkontrollen när ni vill ha ett program. Ni går in på motsvarande playtjänst på tv och så kopplar ni upp och så säger ni att jag missade 5:e avsnittet av vad ni ville se för någonting, Summer som är den danska dramaserien just nu. Och den gick visserligen i tisdag, så idag är torsdag och klockan är 23:02, men jag har faktiskt lust att se den här, och så plockar ni upp den och via fjärrkontrollen och ser den på tv. Och det kan ni göra under 30 dagar efter att den sändes. Det här kräver bredband, det kräver box, men det är tv. Den här utvecklingen går alltså ursnabbt just nu och är jättespännande. Inom 2 år så kommer svenska folket att välja själv när de vill se sina tv-program, och då har de inte behövt använda sina på förprogrammera sina videoapparater. Den här organisationen är jag chef för sedan november för 2 år sedan. Jag är chef för SVT. Jag kommer ju från SVT. Alltså jag har ju jobbat där i jättemånga år. Jag är ursprungligen tidningsjournalist. Jobbat på Sydsvenskan och Sundsvalls Tidning och Aftonbladet och Svenska Dagbladet och Dagens Industri och massa olika ställen. Och så kom jag till Rapport för 20 år sedan. Och har gått hela den här vägen via programlederi, korrespondent, och så småningom blev jag chef på en rätt låg nivå. Och då är frågan, vad krävs det för att vara chef då? Vad är liksom det? Jag tror man ska vara snäll. Jag är inte säker på att jag alltid är snäll. Men det här landet är ganska litet. När man liksom hälsar på hon som sitter i kassan i matsalen, kan ju 17 för att hon kommer vara min chef om 4 år. Och har du varit snorkig mot henne, hon kommer ihåg det. Eller när man placerar om folk eller flyttar på folk i en organisation, behandlar dem med värdighet. Det är inte alls osannolikt att det är de som kommer att flytta på dig om 5 år. Folk som inte är schyssta
det kommer tillbaka i hela samhället. Kretsarna runt media eller runt stålindustri eller barnomsorg eller vad det kan vara är inte större än att schyssthet faktiskt är en vinnande faktor. Det finns nog säkert många som kan tycka att jag inte var schysst vid ett tillfälle, men det här är en sak att förhålla sig till. Armbågar, ja förvisso, men schyssthet är faktiskt ett konkurrenstrick, vill jag säga. För det är ett vinnande koncept. När jag var, det var 10 år sedan, 11 år sedan, så hade jag kommit hem som korrespondent från Bryssel. Och lite sådär, vad skulle jag göra härnäst? Skulle jag bli reporter igen? Skulle jag bli, programledare? Vad skulle jag bli för någonting? Så erbjöds jag ett jobb som inrikeschef på Aktuellt. Jag hade väl 20 medarbetare, en ganska liten budget som mest handlade om huruvida folk fick resa eller inte resa. Och så. Jag hade ju en redaktionschef, Stig Fredriksson, som tog hand om mig. Så det var ganska lugnt chefsjobb, ganska trevligt litet chefsjobb. I det läget beslöt den dåvarande vd för Sveriges Television, Sam Nilsson, att vi kunde inte ha 2 helt separata, vi hade 3 helt separata nyhetsredaktioner. Det var 24 och det var Aktuellt och det var Rapport och det var olika grafiska center, det var olika redigeringsblock, det var olika lönesystem, det var olika allting. Och det var ju en rest av det gamla monopol-tv där man ville ha flera olika nyhetsredaktioner som de kunde liksom konkurrera mot varandra och inte bara få en enda röst. Och det här skulle slås ihop då, det här. Och det var inbördeskrig på nyheterna. Det var ett jädrans hallå. Rapport Aktuellt hade ju hela livet ägnat sig åt att hata varandra. Alltså när Aktuellt, varför ni förstår bilden av det här, när Aktuellt hade varit ute på ett uppdrag i Linköping för att filma det här nya planet JAS som höll på att utvecklas. Så hade det JAS-eländet störtat, just när de stod där med kameran. Och man hör hur den här JAS-informatören som är ute med oss skriker jävlar, jävlar, jävlar. Och planet går i backen, piloten överlever. Den här bilderna var ju världssensation. Sveriges största industriella satsning på årtionden. Så har vi ett jädrasplan som går i backen mitt framför vår kamera. Aktuellt sänder 21 på kvällen, även då. Och skulle naturligtvis ha det här som sin fantastiska nyhet den här kvällen. Nyheter kablades också ut internationellt via sån här internationellt tv-utbyte så att alla europeiska public service-stationer också skulle få tillgång till de här bilderna. Men Rapport, som sände också då 1930, skulle inte få bilderna. Det här var ju Aktuellt. Och där satt chefen för Rapport och tänkte, dåvarande chefen för Rapport och tänkte, vänta ett tag, det här är inte klokt. Så hon gick helt enkelt in och knyckte de här internationella utsändningarna, tog bilderna och sa mycket snällt och prydligt i Rapport att det här är Aktuellt bilder och sådär, men det här är inte idag. Och hon riskerade ju sitt jobb. Hon höll ju på att få sparken för det. För det gick mot alla regler. För det här skulle vara 2 helt fristående tv-organisationer. Och ni förstår. Ja, men det håller inte. Det är i våra dagar låter det här inte klokt. Men så stark var väggen mellan Rapport och Aktuellt. Och så skulle de här redaktionerna stå samman i allting. Utom utgivarskap och intake och planering och lite sånt. Det skulle vara mycket. Och i det läget så den dåvarande vdn där visste inte riktigt vad hon skulle göra. För att de här cheferna var ju luven på varandra och då gick hon ner ett helt trappsteg och hittade mig på den undre nivån där. Och frågade, och första gången jag hörde så sa jag bara nej. Dessutom till er fråga på eländet skulle alltid bara digitaliseras. Vi skulle byta teknik på hela nyheterna. Och den var 600 personer, det var 600 miljoner. Jag hade varit chef för 20 personer och bestämt om de skulle få åka till Linköping eller Kiruna. I det läget blundade jag och hoppade. Och det är ett råd från mig till er. Om era chefer har sån tillit till er att de vågar erbjuda er det här absolut hopplösa, läskiga, alldeles för svåra jobbet. Om det inte är så att ni ändå i magen säger att ja, vore det lite kul. Så blunda och hoppa. Är det så att magen säger nej helvete, då ska ni inte göra det. Men blunda och hoppa, för det är egentligen någon annans ansvar att ni klarar det här jobbet. Det är er chef som har tagit beslutet och frågar er. Så våga blunda och hoppa i högre grad. Alltså vi är så himla bra allihopa att tala om för oss själva, speciellt på nätterna klockan 4 på morgonen, att vi inte kan, att vi bluffar. Men att man är bluff är just där, det kan jag ägna mig åt, kan jag fortfarande tro att gud vad jag har lurat folk, att de tror att jag är bra. Jag hade en kompis som sa att då är det fan världsbäst på att luras. Och det är väl också talang i så fall. En annan sån här insikt jag lärde mig när jag då blev chef för den här faktiskt då ganska stökiga nyhetsorganisationen.
det var att det är inte så himla stor skillnad att vara chef för 30 och 33 000 eller kanske med 30 000. Alltså man förmår ju inte ta in hur mycket som helst, utan man har ju någon sorts grupp runt omkring sig som man samlar information ifrån. Karl-Henrik Svanberg på Ericsson är chef för många tusen. Men jag tror inte att han är mer bekymrad på natten än vad en person som har 30 på en barnstuga till exempel är. För problemet är lite som, är jag mer ledsen när jag hör att den här jordbävningen förorsakade 30 personers död eller 30 000 kronor personers död. Alltså det finns någon sorts tröskel här. Och när jag insåg det här, det var när jag då hade blivit chef för de här 600 personerna på nyheterna och var ju rätt tyngd över det här. Det var jag, folk var inne och grät i mitt rum varje dag de första 3 månaderna. Och så kom min chef som var chef för det lilla regionala nyhetsprogrammet i Stockholm, ABC, kom ner. Han var så tyngd och så blek, hade inte sovit och var så deprimerad. Han skulle göra en omorganisation, han skulle flytta på de här personerna och ta de här svåra samtalen. Hur skulle han hantera Bertil som naturligtvis skulle bli arg och hur skulle då Stina reagera och vad är hans ansvar, gjorde han verkligen rätt? Jag insåg ju att hans tyngd av sina 30 är ungefär lika tung för honom som min tyngd av mina 600. Så låt det liksom inte förskräckas av antalet, utan när man väl bestämmer sig att vara chef så är det ett sorts ansvar för den gruppen som man organiserar under sig för att vara representativ för resten av organisationen. Men det är liksom inte dubbelt så tungt för att de är dubbelt så många. Däremot kan man kan bli mer exponerad. Jag tror att det är svårare att vara chef för SAS än vad det är att vara chef för, ett litet ganska välmående grossistföretag. Man är väldigt mycket exponerad. Jag är också rätt mycket exponerad som antingen så är vi antingen är vi inte tillräckligt mycket public service eller så är vi för lite public service eller så är vi det är mycket SVT och mycket så i tidningarna jämt. Det är väl snarare där det ligger än att antalet. Har man väl bestämt sig för chef så är problemen och glädjeämnena för chefer ganska lika oavsett verksamhet. Och så är det här med att man ska ha ett annat liv. Att vara chef tar mycket tid och det är mycket roligt och det är mycket engagemang. Men man behöver åtminstone helst 2 fötter, en vänskapsfot och en familjefot. Eller en annan identitet att stå på. För den här chefsidentiteten, den kan bli fråntagen mig imorgon. Och återigen, gång på gång tycker jag att jag själv inte har gjort det tillräckligt bra eller varit tillräckligt proffsig eller varit tillräckligt framsynt. Och då har jag precis varit bra som mamma idag. Eller kanske till och med som fru. Alltså jag behöver någonting annat som är en stöttepelare. Och nu ska jag vara lite sådär djärv. Jag har 4 söner och har sagt det här några gånger när jag har samlats varit med deras kompisar i sådana här sammanhang. Och jag vänder mig till er som är tjejer. Alltså, ni befinner er i en ålder mellan 20 och 25 eller så. Och trycket på er är stenhårt för att ni har en så pass kort lucka av möjligheter att få barn. Att under den här luckan så ska ni både göra studier, ni ska helst få ett bra jobb, ni ska skaffa er en bra karl och så ska ni helst ha de här barnen. Och ni inser att den här tiden, ni gör det fram 38-39, alltså det är ju väldigt. Och trycket på er som kvinnor idag är också att ni ska vara så himla duktiga. Alltså hade min mammas tid, det var rätt liksom helt förväntat att hon gifte sig när hon var 19 år gammal och ingen förväntade sig att hon skulle yrkeskarriär. Det gjorde hon så småningom när hon var 40. Men på er är förväntningarna, speciellt när ni blir satsade på, när ni blir uttagna som ni ska bli adepter och sådär, för att kvinnor ska bli samma lika duktiga som killar. Det är ett nästan omänskligt hårt tryck på tjejer idag. Och då har jag egentligen bara ett råd. Prioritera ungarna. Resten kan ni göra sen. Men det går. Alltså så duktiga som ni är när ni faktiskt har kommit så här långt och ni sitter och ni rattar era liv och ni rattar det ganska bra. Så kommer ni ratta era liv också väl när ni sitter vid det här jobbet. På samma sätt som man organiserar en avdelning eller en ekonomi så lär man sig att organisera så att man skaffar sig hjälp eller man väljer bort. Ni måste bara lita på att det ordnar sig. Det kommer att ordna sig. Det är vad jag skulle vilja ge till er tjejer. Jag sa det här en gång till en stor samling av precis jämnåriga till er. Och så kom det fram en massa killar till mig efter och sa: Gud vad bra, för min tjej hon vill inte ha barn. Och jag vill ha barn nu. Varför svarar jag bara till tjejerna? Och det var det för mig.
Men jag vill bara att trycket på tjejer är hårdare än vad det är på killar idag. Sen när man misslyckas på jobbet, så det gör man ju, även i min position. En gång varannan dag, eller man tycker själv att man har gjort det då och då. Jag minns 2 gånger i månaden så känner man sig jäkla vad fajt det här blev. Då är det liksom att bara gå hem och koka spagetti och öppna den burken med tomatkross och se till att ungen fick med sig gympapåsen och att allt hängde inte på det här jobbet, utan det var någonting mera. Sen är man ju inte ensam på ett jobb. Är man chef så är det väldigt viktigt, oavsett nivå, att man skaffar sig ett gäng medarbetare som man till fullo kan lita på. Man ska inte behöva slösa sin energi på att ständigt bli undergrävd av någon. Att någon snackar skit bakom ryggen på, att någon inte är lojal. Utan man ska heller inte slösa sin energi på att det är någon som inte kan leverera sitt jobb. Utan i min ledningsgrupp räknar jag med att alla de som jag har valt att sitta där är proffs. Och att de sköter sitt område, tar initiativ och förser mig med initiativen. Ja, men jag ska inte behöva tänka, jag har min ekonomidirektör som sitter där och följer med mig hit. Jag ska inte räkna ut för henne hur vi ska interndebitera på Sveriges Television. Då har jag fel ekonomidirektör. Jag är jättekast på interndebitering. Men jag litar fullständigt på att Susanne har koll på det. Och det måste jag kunna göra i en ledningsgrupp. Men för att en ledningsgrupp ska funka så måste det vara kompisar. Man ska satsa rätt mycket på tårta när det går bra. Man ska åka iväg på seminarium. Man ska åka och bo över natten på någonting. Va? Och bygga familj också i ledningsgruppen. Det här är kanske minst lika viktigt. Har du en chef som du inte respekterar, då är det ganska kört. Man måste kunna respektera sin chef. Därför att det är ditt enda stödet bakåt i ryggen när det börjar blåsa ordentligt. Men det är också den som du faktiskt till syvende och sist måste kunna lära dig någonting av. Om man inte lär sig någonting av en chef, då är det, vem ska man då lära av? Alltså det blir dessutom en duktig chef är den som hjälper dig uppåt. En dålig chef som själv går liksom in i väggen eller försvinner ner till höger någonstans lämnar ju dig alldeles vilsen. En duktig chef som själv klättrar i en organisation tar ju med sig sina duktiga medarbetare. En duktig chef som man kan hålla i hand när det blåser och som man respekterar är guld. Så välj det. Har ni en dålig chef eller får ni en dålig chef, byt jobb. För det är ingen idé att hålla på och försöka underminera egna chefen och försöka få honom avsatt. Utan byt. Det är en sån annan privat historia. Men jag har 4 barn och jag vet inte hur många gånger som man ska baka bullar och sälja lotter och vara med på olika såna grilla hamburgare på ishockeyturneringar och så. Ja, för all del, visst gör det så mycket man kan. Men liksom, jag skulle aldrig drömma om att vara den förälder som alltid är med på skolresorna eller alltid den som är tränare eller så. Och baka bullar hemma gör jag bara inte nu. Då köper jag bullarna. Smit lite grann. Det finns gränser för vad man som chef med den här typen av jobb ska ägna sitt liv åt. På samma tema. En chef som jag har ganska hög lön. Jag måste räkna med att sätta av en stor del av den lönen till hjälp. Vit städning, vita barnflickor, jag menar allt den där typen. Och det måste jag tillåta mig att få göra. Något annat vore korkat. Då skulle jag gå under. Hur bra man eller hur bra barn jag än har. Så att skaffa ett fungerande vardagsliv. Bilen ska starta på morgonen, datan ska gå och koppla upp, det ska funka. Jag har inte tid med att det skiter sig. Och det där kostar pengar. Det kostar pengar och viss planering. Och till sist då, så ska det vara värt att jobba. Det är inte värt det varje dag. Ibland är det ingen kul. Ibland är man jättebekymrad. Ibland blir man frustrerad, ibland är man vansinnig. Men jobbet som sådant ska vara värt all den tid som man lägger ner på det. Om ni här kommer att jobba 10 timmar om dagen, 5 dagar i veckan under ett antal år här framöver. Se till att det är värt tiden. Lägg inte all denna tid, allt detta liv på någonting som inte var värt det. Utan leta också någon sorts jobb som faktiskt innehåller ett extra värde. För mig är det ett extra värde med SVT jämfört med om jag jobbat på en kommersiell kanal. Jag gillar den här tanken av, det är högtidligt med lite demokrati, folkbildning, ansvar,
Att inte är för att tjäna pengar som vi primärt gör det ger mig en kick. Och jag tror att det är väldigt många medarbetare på SVT en kick, en sorts stolthet över den här diffusa begreppet public service. Samma stolthet möter man på sjukhus, där hur tajt det än är och hur utarbetade folk än är, så finns det en stolthet över att ha hjälpt, att ha funkat. Vi tog hand om den här sönderskurna killen sent på fredagskvällen, och tack vare att vi var så snabba, så effektiva, vi la is på rätt ställen och vi sydde på rätt ställen och vi diagnostiserade rätt, så är den här 19-åringen helt fit for life, trots att han kom in med den allvarliga knivskada. Det ger självkänsla. Skaffa ett jobb med någon sorts mening i, där ni själva finner en mening. Don't waste your life på någonting som inte är tillräckligt givande. Den självsäkerheten ska ni ha, att gå därifrån och göra någonting annat. Med detta så vill jag ha frågor eller påståenden eller kritik från er. Du är så himla väldigt som börjar, så du är arrangör. Ja. Ja, lite fråga angående det här med tv-licensen. Ska se om vi funkar, vi försöker med det här ibland. Angående tv-licensen så har jag gjort en här sak. Det blåst rättare sagt av den här gubben som kom in och skulle titta och bara, aha, det var tv, då ska vi betala tv-licensen. Och jag har ju grämt mig som fasen över detta. Så du har grämt det? Ja. Betala? Ja, eftersom man det låter jättedumt, eftersom man är student och man liksom, de pengar man lägger på kurslitteratur eller sånt här annat. Så att det känns som någon utgift, men det är samtidigt så är det som att säga att det är ju rätt. Men det som jag saknar mest är liksom att det skulle få något studentalternativ, och det tror jag att hade gjort att fler studenter hade betalt tv-licens. Och det inte hade kostat 524 eller vad det nu är per kvartal. För att det svider så mycket. Hade det varit 200 kvartal så tror jag att fler hade gjort det. Är det liksom någonting jag har funderat över någon gång? Jag tycker det är en bra synpunkt. Det är svåra. Det är varje gång man börjar. Det är ju samma grej från pensionärer som skulle vilja då. Att det svåra är då att skaffa sig den här apparaten för att kontrollera. Är du fortfarande student eller har du börjat yrkesarbeta? Är du egentligen pensionär eller är det så att du faktiskt jobbar? Alltså, tv-licensen med den här väldigt fyrkantiga och yxiga är ju för att det ska vara så lätt som möjligt. Och någon som sa, vem var det som sa det, att det kostar 160 miljoner med radiotjänst? Ja, det gör det. Jämfört med om vi hade det helt på skatten, då skulle det kanske kosta 50 miljoner. Men ändå är radiotjänst numera och jämfört internationellt med motsvarande insamlingsorganisationer effektiv. Alltså det är väldigt, ganska lite folk för den volym de samlar in. Och då måste man vara tvungen att bygga ut det, och det här är alltid en avvägning. Men jag är ordförande för radiotjänst. Så jag kan ta med om detta. Jag är studenttaxa. Då var det till just fattar uppe. Ja, kan det vara högt? Jag kan ta den så. Jag har frågan angående den här med tv-licensen också då. Du säger att allting digitaliseras, datorer, mobiler. Är det någonting också ni ska ta betalt för, liksom, för att man har en dator eller till och med en mobil? Hur man ska kolla? Nej. TV-mottagare är det man betalar för. Egentligen är det inte TV-apparaten. Den dagen du har en TV-mottagare, det vill säga du använder datorn som en TV, då räknas den som en TV och då är den avgiftspliktig. Men om du tänker efter så är det inte här så stort problem som det låter, därför att tittar man på försäljningen av plattskärmar i TV i Sverige förra året, så tror jag det var 700 000, 800 000 och 900 000 året dessförinnan. Folk köper TV-apparater som aldrig den. Det är väldigt få hushåll som inte har en TV-apparat. Det är alltså väldigt få hushåll som det handlar om. Jaha, du har en dator med TV-mottagare. Då är du avgiftsskyldig. Det kanske handlar om, kan det vara 5-6%. Så att det normala är att man har en TV. Är det så att man har en dator med en TV-mottagare eller vi börjar sända via bredband, för det kan man ju naturligtvis, eller via streama, det kan vi ju göra, då blir datorer med TV-mottagare avgiftspliktiga. Men det handlar inte om särskilt många nya som idag inte betalar, som i så fall skulle bli skyldiga att betala. Man skulle vara tvungen att göra en ganska fiffig konstruktion där vi kan liksom inte hålla på att jaga studenter som är 20 år med en laptop. Jag undrar hur det är liksom att vara chef för så många avdelningar, för vi vill ju ha väldigt brett utbud med program och där. Måste du ha koll på precis alla programmen? Jag menar, alltså, måste jag ha koll på alla programmen? Alltså avdelningar och liksom veta, ha bra koll på vad det är som försiggår liksom.
Jag måste ha koll på sådana program som kan bli farliga. Det är klart att jag inte har koll på alla program. Det är inte möjligt. Och jag har ju folk hos mig som har koll. Alltså, hos oss har vi också ett ganska decentraliserat ansvarig utgivarsystem. Ansvarig utgivaren är ju förlagen ansvarig för att inte folk förtalas eller att vi inte far med osanning eller så. Och det är väldigt lokalt. Rapportchefen har ansvar för allt som sänds i Rapport och programchefen för kultur har för Babel och Kobra och så vidare. Men om ni läste DN idag så är det på DN Debatten 3 arga diplomater för att vi har gjort den här serien om diplomaterna. Hur många har sett Diplomaterna? En ganska förtjusande serie där jag tycker att det är väldigt trevliga och duktiga och liksom schyssta människor som håller på att jobba. Men då tycker UD att det här är pinsamt och de har skålat med gin och tonic och sådär, va. Så nu talar de om för SVT att vi har varit taskiga, vi har gjort drev och liksom snedvridit bilden av de här stackars diplomaterna i Sverige. Då behöver jag, när det går ut, liksom, då blir det nästan en politisk fråga. I det läget behöver jag gå och kolla lite grann ett tag. Jag hade en aning om att diplomaterna skulle kunna bli lite körigt, så jag fick titta på ett antal av diplomaterna för att hänga med på det. Jag visste att Thomas Quick-programmen, alltså vi hade ju dokument inifrån och gått igenom hela den här serien var där Thomas Quick som vi gjorde före jul. Där hela åklagarväsendet faktiskt får en svidande kritik. Det är också en typ av program där jag inser att det här kommer bli något bråk om. Då behöver jag ha koll. Men sen kan det ju vara program av typen där jag liksom inte hade någon aning. Alltså när jag var alldeles sprillans ny så skulle det gå ut en sån här temakväll från Malmö om Kuba, om Castro som fyllde år, någon sorts, han hade varit president där i många år som helst. Och den här tv-kvällen om Kuba och Castro hade 2 långfilmer och så ett studiosnack om Castro. Ingenstans under de här 3,5 eller 4 timmarna så var det någon som faktiskt, by the way, råkade säga att Castro faktiskt är en diktator. Att han faktiskt har förtryckt åsiktsfrihet och yttrandefrihet och kastat folk i fängelse och det ena med andra. En slide, en bagatell som man kanske skulle kunna tänka sig skulle kunna vara relevant i sammanhanget. Detta kom inte fram någonstans under kvällen. Och jag tror jag öppnade mejlen dagen därpå, jag tror det låg 400 mejl. Det var bara rött liksom. Från folk som sa kommunist SVT, alltså ja, det är kloka. I det läget så får man ju gå in och säga det här blev inget bra, alltså även offentligt. Det här blev inget bra, det här var en olycklig miss. Eller den dagen när jag var på bio med min yngsta son, vi var och såg Pirates of the Caribbean som var en premiär. Och vi satt där. Och så såg jag Reinfeldt där, så jag hälsade lite så på honom. Och han verkade rätt sur tyckte jag. Så satt jag någonstans med sonen och när han såg efter en timme att sonen hade somnat. Och då tänkte jag, fan ska jag sitta och se på det här om han sover? Vi gick därifrån mitt under biosändningen och kommer ut i foajén och så är det så här, du vet, bara flash av 10 pressfotografer som bara flashar på mig och säger, vad säger du om det här? Vad säger du om det här? Har sprutat vatten på statsministern? Så jag bara, och sen så går jag in och tänker, sprutat vatten, vänta, vad är det här för någonting? Och så ringer Roman Aschberg som har då produktionsbolaget Strix på att göra någonting som heter Ballar och står för Sveriges Television. Då har deras reporter gått till den här premiärkön, tagit upp sin mikrofon som det står SVT på, jättefint, ställt en fråga, intervjuar statsministern och så sprutar vatten på statsministern när han svarar. Och i ett land där vi har en statsminister som är skjuten och en utrikesminister som är mördad så får inte detta hända. Vi får heller inte göra politikerna rädda för våra mikrofoner. Vi ska ju stå för tillit, vi ska stå för schyssthet. I det läget så är det ju bara att säga, dels ringa statsministern och säga förlåt, det här var inget bra. Och dels gå ut och säga att det här var så jäkla korkat så det fanns inte. Vi kan inte hålla på och attackera våra politiker med mickar som står SVT på. Tänk om det hade varit någonting annat i debatten. Tänk om någon annan gör det här och det är sandsyra. Apropå hans för program. I sådana lägen måste jag gå in och ta ett ansvar. Det är så fler frågor. Du som är glad. Ni pratar om public service och ingen reklam och sånt där. Men egentligen är det bara Sverige som inte har någon reklam i sin public service-kanal. Hur kommer det sig? Och om vi hade mer reklam istället för att kolla på den här klockan då,
För det första är det inte bara Sverige, utan det här gäller Norge, det gäller Danmark, Finland, det gäller England, det gäller Tyskland. Alltså det gäller faktiskt att de flesta public service-bolagen som det är någonting med i Europa har mycket lite eller ingen reklam. I Sverige, jag brukar snarare få fråga, men ni har ju sponsring, titta på sportsändningarna, där är det reklam. Och så är det. Vi har alltså rätt att på det som är direktsända sportevenemang ta betalt för skyltar som är ungefär 30 sekunder mellan programmen. Det får inte komma mitt i. Det får inte vara liksom stora rörliga sådana här sjok av reklamfilmer. Och det har vi fått för att det är så himla dyrt med spot, så riksdagen tyckte att vi skulle få lite hjälp med finansieringen och inte ta pengarna från Rapport. Det är skälet. Nu är det möjligt att när nya regeringen kommer ta bort även den möjligheten till reklam som vi har. Jag tror inte att det vore särskilt lyckligt med reklam, för då ska vi landa precis i det här som jag talade om. Vilka målgrupper är mest lönsamma? Hur gör vi program för de målgrupperna? Och jag tror att den konkurrensfördel som Sveriges Television idag har som en av de största är att vi inte har reklam. Du kan se en hel långfilm hos oss utan att bli avbruten av reklam, vilket är ganska skönt. Det är klart att det är ett sätt att finansiera, men det är då ska vi ta bort tv-licensen liksom. Och vi ska inte både ha tv-licens och reklam, tycker jag. Du är där. Det är jag. Ja. Det är du. Jag läste tidningen jag tog upp på veckan och själv lite på Centrumens sida bänken med vid 8 på fredagar. Så du läste tidningen här veckan och så sen? Ja, för 2 veckor sedan läste jag tidningen och själv lite på då. Centrumens sida har jag sett på tv klockan 8 på fredagar. Och då är det reportage för det har inslag om man skulle veta Oldsberg. Så då undrar jag lite hur ni resonerar kring om man vill förnya ett tv-program som har slagit ut så pass många andra krafter som exempelvis i vården. Ja, för det första är inte Oldsberg petad, utan alltså det är ibland fästningar så elaka. Kan de liksom bara komma på en taskig vinkel så måste de göra det. Oldsberg satt i min soffa för 1,5 år sedan och sa jag skulle vilja göra Här har du ditt liv, som är så ett gammalt program som ingen har väl sett. Men det var Lasse Holmqvists stora parad. Man kidnappar en kändis som själv inte vet om det till en direktsänd tv-föreställning där man plockar in hans eller hennes kompisar eller saker som har gjort att den här personens liv har blivit på ett visst sätt. De kidnappade Lill-Babs till exempel och tog in hennes 11 karar. Som till exempel. Ja, men det går att göra väldigt, det är ofta rätt skoj människor. Han ville göra det här tv-formatet och nu kommer vi göra det. Så vi kommer att börja sända det från och med höst och där ska han vara programledare. Frågan är, ska man vara programledare för På spåret då också? Det tycker inte jag. Alltså det finns gränser för, vi behöver liksom några olika programledare. Han har gjort På spåret i, tror jag, 19 år. Den sista säsongen, den här som vi just har gått igenom, har varit den bästa alla tider. Den kan nästan inte bli bättre. När han är totalt på topp och programmet är precis på topp, det är då man ska gå in och ta nästa steg och förnya. Man ska inte börja göra när programmen börjar gå på dekis. Och ganska snart nu i veckan så berättade vi att Christian Lok kommer att ta över som programledare. Och nu är ju programmet så väl etablerat och så kul och så bra att jag tror att det går att skruva lite till. Men grundprinsfrågan är, när går ni in för att förnya ett program? Ja, helst ska vi göra det där i topp. För att låta det... Men sen så om du tar Allsång på Skansen, det är också ett program som har liksom förnyats år ifrån. Först var det Bosse Larsson som inte vet, som gammal allsångsledare. Sen var det Lasse Berghagen. Och ingen trodde ju att Allsång på Skansen skulle överleva när vi tog bort Lasse Berghagen, eller han ville sluta själv. Och Anders Lundin tog över. Allsång på Skansen var i Lasse Berghagen i hans blå kavaj. Det gick alldeles utmärkt. Man ska våga att göra det ibland innan man har kört ett programformat till rutinens gräns. Men det är lite läskigt, jag tror inte vi får lika stor publik första året med Lok. Men jag tror att vi år 2 och 3 kommer att komma tillbaka på samma nivåer. Du vill blåträda det? Ja, jag ska bara ha chansen på att snälla, kan inte ni bara börja köra repris av Nile City? Men det är precis en sån fråga. Så jag skulle vilja och jobbar på att kunna öppna vårt arkiv så att du ska kunna gå in på svt.se och så trycker du på Nile City och sen har du det där. Nile City är ett drama
Drama är skrivet av någon, regisserat av någon, det är massa skådespelare, det är någon som har gjort musiken till det är någon som har gjort scenografin och så vidare. Det är väldigt många upphovsrättsinnehavare. För att vi ska få ut Nile City så att du ska kunna titta på det, du får inte ladda ner den, då blir det ännu svårare, men du får streama så att du kan titta på den. Så måste vi klira med alla de här människorna som har någon form av rättigheter i Nile City. Det kan vi göra, det kostar lite mycket pengar, men det är teoretiskt möjligt. Vad vi ännu inte har, och som jag just har gnällt på regeringen för att vi inte har, det är en lag som gör det möjligt att förhandla med en organisation om det här. Som det nu måste vi leta upp på varenda dödsbo som någonsin varit inblandad i Nile City, för de ska ha sina 3 500 kronor eller vad det är för någonting. Och innan vi har clearat det får vi inte sända. Alltså det finns en teknisk komplikation i det här som återigen har med rättigheter att göra. Du kommer att få Nile City så småningom, jag tror det. Men inte i år. Ja. Vad sa du? Popcirkus? Gillar du det? Jag är lite bekymrad därför att Christian kommer ju att gå över till På spåret i höst. Vi ska ju egentligen köra en säsong i höst också. Utan Christian och då blir det Per Sinding och kanske någon annan då. Så det är... Jag vet inte. Tanken var att vi skulle köra i höst också. Och jag vågar inte lova. Som planen är nu kommer vi köra i höst också. Jag är lite bekymrad över att jag tycker själv att det är skitbra. Och jag tycker vi är modiga för vi vågar komma med livesänd musik igen. För det banne mig länge sedan det var. Men det är väldigt liten publik. Nu är klockan 2 och jag tror ni ska iväg på någonting annat. Tack för en jättekul timme.